Hej allihopa! Vi tänkte börja med lite sminktips och så. Glädje. Här finns det babylips. Ta man på det. Så. Sen kan man ta på lite läppglans. Mm. Och medan hon gör det så ska jag visa en mascara som jag har köpt på. När jag skulle flyga bort. Den tänkte jag att jag skulle ta på mig. Så ungefär. Så, till mitt ut. Då byter vi. Japp, nu ska ni få se mig. Jag måste ta mer. Så, nu är jag klar i den. Oh shit. Så här le. Okej. Okay, det var det. Och sen har vi faktiskt några kläder. Och jag tänkte börja med att visa hur jag ser ut i den här byxdressen. Så här. Tänkte gå och sätta på mig den så får ni se hur jag ser ut. Medan ska jag sätta på mig mina shorts. Så där ser de ut. Jag köpte dem på H&M. Och, ja. Kolla. Alltså. Ska jag sätta på dem så. Sen har jag och hon samma tröja fast i olika färger. Så här ser shortsen ut förresten. Ja. Nu ska jag sätta på mig byxdressen. Så nu får typ inte kolla nu. Hej, hej. Nej, men nu sitter jag ju på fel. Toppen. Ja, så här ser jag ut. Här är byxdressen. Och mina shorts, annars har jag bara den. Ska vi se en tröja som man har lika. Så nyss. Vänta. Så. Ja, så här ser hennes ut. Min kompis. Och så här ser min ut. Så, det här ser min ut. Ja, så om ni ser någon på stan som har byxdress, shorts, svarta shorts, byxor, strumpor, här är jag. Och med lite smink. Om ni ser mig med lite smink, en randig byxdress och de här shortsen, då är det jag. Så ni vet. Hej då nu, och den här blev bara 3 minuter, den andra blev 6. Hej då! Hej då!